Då börjar vi med att säga stort grattis till säsongens första borta seger. Ja, trägen vinner. Ja. Hur upplevde du den här kvällen? Bedöm gärna er prestation. Ja, den är svår. Det finns inte många matcher som ser ut så här under säsongen eftersom det är väldigt mycket kämpbetonad fotboll. Och det är ingenting kritik mot Falkenberg eller så här, utan det, vi måste kunna klara av det. Men vi har inte så bra tankar kring hur man spelar den här typen av fotboll eftersom vi inte spelar den ofta. Och det syntes så tydligt i den här matchen, tycker jag. Du pratar om att trägen vinner, vi pratade om vikten av den här matchen. Jag vill höra dina tankar, känslor, när ni nästan hade 1-0, för Orlov skulle ju bara rulla in 1-0 på något sätt. Ja, jag tyckte synd om honom faktiskt. Ska jag så vara ärlig och säga, så kommer ny spelare och hade ett friläge tidigare och sen missar en öppet mål. Det är klart att det är jättetungt. Det är lätt att det sitter kvar. Därför blev vinsten så enormt viktig för honom också, att vi lyckats vinna matchen med tanke på den chansen. Men sen kan den här matchen gå precis hur som helst, för de har ju minst lika mycket chanser som vi har i den här. Så att vi får tacka Umi också som vår målvakt för väldigt bra räddningar idag. Ja, nu kan Orlov somnar de närmsta nätterna också i och med segern. Det kanske inte var vackert, men det var 3 poäng, Nanne. Ja, och sen ska man komma ihåg att det är väldigt sällan som Falkenberg går mållösa från den här på hemmaplan. Och det är väl andra gången på, jag vet inte hur många matcher. Ja, på 64 matcher. Ja, så det är ju en strong bedrift i sig. Så det ska vi inte glömma bort heller. Och det är andra matchen i rad vi håller nollan. Så en viss trygghet bör det finnas ändå, även om man släpper till lite chanser i den här matchen. Så att, men man är... Ja, när du håller på så länge, det är lätt att vara så jävla kritisk alltid. Du ska vara glad för 3 poäng. Det är ett komplext spel det här. Ja, det är det. Ja. Ja, det är märkligt. Men stort grattis säger vi till dig, Nanne Bergström. Ja, tackar för det.